är på Bali. Och oh shit. Vad var det? Den är död. Den är död. Ja, tjur. Jättemycket att stå vid ett övergångsställe. Det ger jättemycket. Alla stannar. Gud, vilket tur att det är ett övergångsställe här. Det var tur. Annars hade man inte tagit sig över. Vi råkar gå förbi en offentlig kremering här som de har. Där man tydligen får vara. Och ta bilder. Det känns ju... Det var lite ovanligt. Det luktar inte jättegott här faktiskt. Jag tror vi går vidare. Så vi var på ett supermarket nyss. Och så ville vi köpa, eller jag tänkte köpa sugrör. Och så går jag till honom och frågar, do you have a straw? Och han säger, ah. Han förstod inte vad jag menade. Jag bara, you know, straw? Och så är det så dum så jag gör den här resten. Han bara, no, we don't have that, no. Jag bara, no, nej. Alltså, till slut så fattar han vad jag menar, men det höll på att gå illa där, alltså. Det var, han trodde verkligen att jag menar typ Mariana eller något. Ifall du inte visste så är stranden ditåt. Här är stranden. Ifall man går vilse.